ska vi prata om saffran. Och saffran kommer från en krokus. Och det är märkena i krokusen som är kryddan. Och det är de här orangea bitarna vi ser här. Och när man köper en påse saffran som är på 1,5 gram så har det använts 50 krokusblommor till den. När man åker utomlands så vill man kanske köpa med sig saffran hem. Och man ska titta då tydligt på det man köper. Så här ska äkta saffran se ut. Och man ska också smaka på det och be att få lukta på det man ska köpa. Den här köpte jag för några år sedan på Kanarieöarna. På den står det kanarischen saffron. Alltså kanarisk saffran. Och det är inte alls saffran, det ser ut som det. Men egentligen då så är det kronblad från den här blomman som heter safflor. Som är en korgblommig växt. Och där blir man helt lurad för det smakar inte alls saffran.